frågor är därmed avslutad. Kammaren övergår till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 64 av Lotta Jonsson Fornarve, Vänsterpartiet, om Marockos brott mot mänskliga rättigheter i Västsahara. Ordet går först till utrikesministern. Varsågod. Herr talman. Lotta Jonsson Fornarve har frågat mig hur regeringen avser att agera i frågor som rör brott mot de mänskliga rättigheterna i Västsahara. Jag vill börja med att tacka för att riksdagsledamoten lyfter en viktig fråga. Den senaste händelseutvecklingen i området kring Guerguerat visar inte minst hur relevant interpellantens fråga rörande Västsahara är. Regeringen ser med mycket stor oro på utvecklingen och stöder fullt ut FNs ansträngningar för att bevara vapenvilan från 1991. Den folkomröstning som skulle äga rum för att avgöra Västsaharas status har ännu inte genomförts. Det allra viktigaste för att komma framåt är att återstarta den politiska processen. I den senaste rapporten om mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Västsahara, publicerad i juni 2020, klarläggs att det förekommer kränkningar av mänskliga rättigheter i Västsahara. Det är särskilt påtagligt för de som verkar för det västsahariska folkets självbestämmande. FN har konstaterat att det har skett godtyckliga frihetsberövanden av personer som krävt självbestämmande för Västsahara. Journalister har åtalats och dömts till fängelse, till exempel i samband med att de har bevakat demonstrationer. I EU:s dialog med Marocko är demokrati och mänskliga rättigheter viktiga komponenter och frågorna lyftes upp i den gemensamma deklaration som antogs i samband med associeringsrådet mellan EU och Marocko i juni 2020. Sverige betonade svårigheterna för MR-företrädare under granskningen av Marocko i FN:s universella granskningsmekanism 2017. Sverige rekommenderade bland annat Marocko att säkerställa att yttrande, press, åsikts, mötes och föreningsfrihet respekterades också för de som uttrycker åsikter om Västsahara. Rekommendationerna måste hörsammas. Vår ambassad i Rabat reser regelbundet till Västsahara. Respekt för mänskliga rättigheter lyfts i samtal med lokala representanter, inklusive den högste statliga företrädaren för det nationella MR-rådet. Ambassaden träffar också civilsamhället och MR-försvarare. Självfallet diskuterar vi regelbundet frågor om mänskliga rättigheter även med Marockos representanter i Sverige. FNs råd för mänskliga rättigheter behandlade vid den 45:e sessionen i september 2020 en rapport om repressalier mot individer som samarbetar med FN. I rapporten beskrivs att Aminatou Haidar, en mycket modig kvinna som jag själv har träffat, varit utsatt för administrativa trakasserier, fysiska övergrepp, inskränkningar av fri rörlighet eller begränsningar av möjligheterna till yttrandefrihet, såväl off som online. I samband med att rapporten behandlades i FNs råd för mänskliga rättigheter framhöll EU en förväntan på alla stater att respektera och skydda civilsamhällesaktörer och människorättsförsvarare som samarbetar med FN. EU fördömde alla former av trakasserier och repressalier. Ett likartat budskap framfördes i ett nordiskt-baltiskt anförande. Avseende regeringens agerande kring Minursos mandat så bidrog våra insatser under vår tid i säkerhetsrådet bland annat till att resolutionerna inkluderade den humanitära situationen i flyktinglägret i Tindouf, förstärkt samarbete från parterna med FNs kontor för mänskliga rättigheter och att kvinnor ska inkluderas i den politiska processen. Regeringens uppfattning är att Minursos mandat också ska omfatta en granskning av uppfyllandet av de mänskliga rättigheterna. En FN-ledd oberoende undersökningskommission med uppdrag att besöka det ockuperade Västsahara har diskuterats tidigare i FN men inte tagits vidare eftersom förslaget inte vunnit gehör från ett tillräckligt antal av FNs medlemsstater.
Jonsson Fornarve har också frågat mig om Sverige i kontakterna med Spanien kommer att ta upp frågan om Spaniens ansvar för Västsahara i egenskap av före detta kolonialmakt. Spanien lämnade Västsahara 1976 och meddelade i samband med detta att man inte längre ansåg sig ansvarig för Västsahara. Sverige har en kontinuerlig dialog om Västsaharas situation med spanska företrädare, inte minst i FN där vi är tydliga kring den svenska linjen. Avslutningsvis vill jag betona att regeringen kommer att fortsätta att stödja FNs arbete som syftar till att nå en rättvis, hållbar och ömsesidigt godtagbar förhandlingslösning där det västsahariska folkets rätt till självbestämmande tillfredsställs. Jag ser det som väsentligt att snarast möjligt tillsätta generalsekreterarens personliga sändebud för att återfå igång den politiska processen. Regeringen trycker på i FN för att så ska ske. Jag har själv tagit upp frågan med FNs generalsekreterare Antonio Guterres. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Lotta Jonsson Fornarve, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Och tack, utrikesministern, för svaret på min interpellation. Situationen i Västsahara har ju dramatiskt förändrats och försämrats sedan jag skrev den här interpellationen. Och tyvärr så är det ju inte längre någon vapenvila, utan krig har utbrutit. Ett krig som hade kunnat undvikas om FN hade gjort sitt jobb och genomfört den fredsplan som parterna var överens om för 30 år sedan och om Marocko håller sig till ingångna avtal. Den bakomliggande orsaken till krigsutbrottet är ju att Marocko byggt en väg genom den här buffertzonen som utrikesministern hänvisar till, helt i strid med ingångna avtal. FN lovade tillsätta en kommission för att utreda frågan, vilket inte skett. Vägen byggdes ju i huvudsak för att föra ut råvaror som plundrats i det ockuperade Västsahara. Civila västsaharier inledde för en tid sedan en fredlig protest i den här buffertzonen och den 13 november gick marockansk militär in och angrep de här fredliga demonstranterna, vilket ledde till att Polisarios armé tvingades gå in för att skydda sina medborgare. Vapenvilan, som nu tyvärr är bruten, kom till stånd efter att parterna kommit överens om att hålla en folkomröstning om Västsaharas självständighet. En folkomröstning som nästan 30 år senare ännu inte ägt rum. Nu måste FN agera med kraft för att den utlovade folkomröstningen kommer till stånd och att en tydlig tidsplan för detta utarbetas. Om inget händer så är risken överhängande för ett fullskaligt krig. Situationen i den del av Västsahara som illegalt ockuperas av Marocko är mycket allvarlig när det gäller de mänskliga rättigheterna. I december förra året så fick Aminatou Haidar motta Right Livelihood Award här i Stockholm. Hon fick priset för sin fredliga kamp för mänskliga rättigheter och för att hon vikt hela sitt liv åt att stå upp för sitt folk självklara rätt till sitt eget land. Hon utsätts nu återigen för förtryck och hat från den marockanska sidan. Men hon är långt ifrån ensam. Västsaharier i det ockuperade Västsahara utsätts dagligen för ett systematiskt hat och hot, trakasserier och fängslanden från ockupationsmakten. Och situationen har ytterligare förvärrats nu under de senaste dagarna. Fredliga demonstrationer har attackerats och ett stort antal demonstranter har arresterats. Och i praktiken råder sedan länge undantagstillstånd i det ockuperade Västsahara. Det är Marocko som har den totala kontrollen, inte FN. Och i stort sett inga oberoende observatörer eller journalister släpps in i landet. Jag har själv försökt besöka landet som observatör med en grupp från Kristna Fredsrörelsen, men vi släpptes inte in. Herr talman, det är hög tid att omvärlden agerar med kraft för att skydda den västsahariska befolkningen. Och det är bra att ambassaden i Rabat för samtal om mänskliga rättigheter, men arbete för mänskliga rättigheter måste trappas upp väsentligt. Jag hoppas därför att utrikesministern kallar upp Marockos ambassadör i Sverige och understryker att det är Marocko som ockupationsmakt som har ansvar för att de mänskliga rättigheterna efterlevs i det ockuperade Västsahara. Och att förföljelsen Aminatou Haidar och andra aktivister genast upphör. Jag är glad att utrikesministern understryker att den politiska processen måste fortgå. Men efter att kriget har brutit ut har situationen förändrats dramatiskt. Sverige måste öka trycket mot FN och i sina bilaterala kontakter för att den ursprungliga fredsplanen genomförs och att folkomröstningen snarast kommer till stånd för att förhindra en upptrappning av kriget. Tack för ordet. Tack, utrikesministern.
Tack, herr talman. Ja, den senaste tidens mycket oroande utveckling som Lotta Jonsson Fornarve hänvisar till vid gränsen till Mauritanien i området till Guerguerat visar verkligen hur viktigt det är att få igång en fredsprocess som syftar till att finna en rättvis, hållbar och ömsesidigt godtagbar förhandlingslösning som tillgodoser västsahariernas rätt till självbestämmande. Sverige ger stöd till FNs ansträngningar för att bevara vapenvilan från 1991 och vi framhåller vikten av en återupptagen politisk process. EUs höga representant för utrikes- och säkerhetspolitiska frågor har framfört liknande budskap i samtal med utrikesministrarna i Marocko och Algeriet. FNs generalsekreterars tidigare sändebud Horst Köhler uppnådde framsteg i samtalen mellan parterna så sent som 2019. Tyvärr så var han tvungen att avgå kort därefter på grund av hälsoskäl. Men hans arbete visar att det ett sändebud gör skillnad för möjligheterna att finna en långsiktig politisk lösning. Det är därför mycket viktigt att ett nytt sändebud tillsätts så snart som möjligt. Det har jag själv påtalat för FNs generalsekreterare Guterres så sent som i våras. Vi samtalade då om det olyckliga i att fredsprocessen stod stilla i avvaktan på ett nytt sändebud. Guterres redogjorde för de många ansträngningarna som gjorts för att få ett nytt sändebud på plats. Jag betonade att Sverige gärna bistod med att underlätta processen. På grund av den senaste utvecklingen har jag nu bett våra diplomater och representanter i FN att göra ytterligare påstötningar för att vi ska få till stånd ett nytt sändebud. Som jag ser det så är det den bästa och mest framkomliga vägen just nu. Sverige kommer att fortsätta att arbeta för det västsahariska folkets rätt till självbestämmande, inte minst genom att stödja FNs ansträngningar. När det gäller Marokkos ambassadör så har ju ambassaden i Stockholm under en tid företrätts av en chargé d'affaires som främst vår chef för Mellanöstern och Nordafrika-enheten har fört samtal med. Men jag ser fram till att det kommer en riktig ambassadör så att säga som vi kan fortsätta ha de här samtalen med. Tack, herr talman. Tack, Lotta Jonsson Fornarve. Tack, herr talman, och tack utrikesministern för svaret. Och självklart så är det viktigt att det utsätts en ny representant, FN-representant för Västsahara. Men det räcker ju inte på långa vägar. Och det råder ju heller ingen tvekan om att vapenvilan nu tyvärr är bruten. Och att det återigen är krig mellan Marocko och Polisario. Polisario är mycket tydlig i sin kommunikation med att det inte längre finns några grunder för vapenvilan. Efter att Marocko gått in med militär och attackerat de här fredliga demonstranterna i buffertzonen i söder. Något som man alltså absolut inte har rätt till. Och fredsplanen som båda parter har skrivit på som har grunden för vapenvilan har inte heller genomförts trots att det gått 29 år. Och den enda verkliga lösningen på det här det är ju att man återgår till den ursprungliga fredsplanen som bland annat innebär att en folkomröstning om Västsaharas självständighet ska genomföras. Och jag tycker att det är oerhört viktigt att Sverige är mycket tydlig med just detta om folkomröstningen. Förtrycket och förföljelsen av västsaharierna i de ockuperade delarna av Västsahara blir bara värre för varje dag som går. Något som kan pågå utan att FN-styrkan Minurso kan ingripa därför att FN-styrkan inte har mandat att övervaka de mänskliga fri- och rättigheterna. Oberoende journalister är sällsynta i Västsahara eftersom västsahariska journalister måste arbeta i det dolda och utländska inte släpps in. Landet utsåg i år till den fjärde mest ofria i hela världen utav den amerikanska organisationen Freedom House. Västsaharier som protesterar allt för högljutt riskerar att fängslas för sina åsikter. Ett känt fall som bland annat uppmärksammas av FN och Amnesty är de 24 västsaharier som arresterades i samband med protesterna i Gdamesik 2010. De häktade dömdes till oerhört hårda straff i en militärdomstol efter erkännanden som framtvingats under tortyr. Självklart måste samtliga politiska fångar friges. Och fortfarande saknas över 400 av de tusentals västsaharier som fängslades under det 16 år långa militära konflikten mellan Polisario och Marocko. En konflikt där Marocko gjorde sig skyldig till ett stort antal krigsbrott och brott mot internationell rätt. Marocko bombade bland annat civilbefolkningen med napalm och fosforbomber och drev tusentals västsaharier på flykt ut i Saharas öken. FN har ju tyvärr misslyckats med sitt uppdrag hittills, samtidigt som förtrycket av västsaharier och plundringen av västsahariska råvaror bara fortsätter.
FN har inte heller lyckats tillsätta ett sändebud som vi precis diskuterade för Västsahara. Och det här är ju naturligtvis anmärkningsvärt. Och det är ju bra, som jag sa, att Sverige fortsätter trycka på i FN för att ett nytt sändebud ska utses. Men framförallt så måste FN se till att den fredsplan som parterna kom överens om genomförs och att folkomröstningen kommer till stånd. Och Sverige måste även fortsätta att kräva att Minursos mandat utökas till att även omfatta övervakning av mänskliga rättigheter. För det finns ingen annan lösning på konflikten. Marokkos illegala ockupation har pågått nu i 45 år sedan 1975 och har fördömts av både FN och den internationella domstolen i Haag. Inget land i världen erkänner heller Marokkos överhöghet över området. Det är hög tid att Afrikas sista koloni äntligen får sin frihet. Västsaharierna har väntat allt för länge. Tack för ordet. Tack, utrikesministern. Tack, herr talman. Ja, respekten för folkrätten är ju en hörnpelare i vår utrikespolitik. Och det här gäller också i relation till Västsahara, som ju utgör en avkoloniseringsfråga inom FN. Den internationella domstolen antog ett rådgivande yttrande om områdets status 1975. Det innebär att världssamfundet inte erkänner Marokkos anspråk på suveränitet över territoriet. Respekten för folkrätten har också varit vägledande när det gäller vår syn på EU:s jordbruks- och fiskehandelsavtal som fiskepartnersavtalet med Marokko. EU-domstolen slog 2016 och 2018 fast att EU:s jordbruks- och fiskehandelsavtal respektive fiskepartnerskapsavtal med Marokko inte var tillämpliga på Västsaharas territorium och angränsande vatten. I den här processen som följde med att ta fram nya avtal så avstod vi omröstningen om jordbruks- och fiskehandelsavtalet och röstade nej till fiskepartnerskapsavtalet. Det var vi ganska ensamma om i EU, tyvärr. Våra ställningstagande grundar sig på folkrättsliga överväganden. EUs dialog med Marokko berör självklart respekt för mänskliga rättigheter och demokrati. Sverige arbetar också för stärkt respekt för mänskliga rättigheter inom ramen för vår regionstrategi för MENA. Givetvis så för vi även en löpande dialog med Marokko om mänskliga rättigheter och vår folkrättsliga syn på Västsahara. Och som jag sa i mitt inledningsanförande så är det regeringens uppfattning att Minursos mandat också ska omfatta en granskning av uppfyllande av de mänskliga rättigheterna. Tack, herr talman. Tack, slutanförande Lotta Jonsson Fornarve, Vänsterpartiet. Tack, herr talman, och tack utrikesministern för svaret. Och jag är mycket medveten om att Sverige stått upp för Västsaharas sak under åren. Och jag vet också att utrikesministern sedan gammalt har ett engagemang i frågan. Och det är oerhört bra att Sverige som enda land röstade nej till fiskeavtalet. Men just därför så måste Sverige också ansträngas ytterligare för att visa världen och framförallt västsaharierna att vi tar den här frågan på allra största allvar. Regeringen skulle kunna börja med att fullfölja riksdagens beslut för 2012 och erkänna den västsahariska staten. Det skulle betyda mycket för västsaharierna och stärka deras position betydligt. FN har ju faktiskt misslyckats med sitt uppdrag och har inte lyckats genomföra den överenskomna fredsplanen från 1991. Trots att man har haft nästan 30 år på sig. Det här är inte acceptabelt. De som får betala priset för allt för detta, det är alla de västsaharier som lever under ockupationen och dagligen utsätts för hat, hot, trakasserier och fängslanden. Och de västsaharier som sedan 45 år sitter fast i flyktingläger i Saharas öken och som alltmer tappar tron på en annan framtid. Sverige måste agera i FN och EU genom sina bilaterala kontakter för att se till att fredsplanen som parterna kommer överens om genomförs snarast så att folkomröstningen kan komma till stånd. Sverige måste även kräva att FN-styrkan med Minursos mandat utökas till att även omfatta övervakning av de mänskliga rättigheterna. För det finns ingen annan lösning än att gå tillbaka till fredsplanen, den ursprungliga fredsplanen. Men det är bråttom för att rädda liv och för att undvika att kriget utvidgas. Tack för ordet. Tack. Slutanförande, utrikesministern. Tack, herr talman. Ja, Lotta Jonsson Fornarve nämner några ord om Tindouf och flyktingarna. Och jag vill också ägna en tid åt det. Jag har själv besökt lägen i Tindouf ett antal gånger, så jag vet hur situationen och livsvillkoren är i lägen.
Det är faktiskt inte värdigt att växa upp i sådana omständigheter som flyktinglägerna i Tindouf. Och frustrationen i lägren växer inte minst bland de unga som får växa upp där. Sverige har ett betydande bistånd till de här fem lägerna. I år uppgår stödet till drygt 26 miljoner kronor. Humanitärt stöd kanaliseras främst via Oxfam och UNHCR. Det här stödet syftar till att trygga de västsahariska flyktingarnas livsmedelsförsörjning och stärka motståndskraften mot kriser och katastrofer. Vi har också gett ett särskilt stöd med anledning av covid-19 för att bidra till att förhindra smittspridning i lägren. Med svensk stöd så arbetar också Oxfam med att stärka de lokala ägandeskapet och kompetensutveckling. Insatsen riktar sig just främst till unga kvinnor. Lokala kommittéer har visat att stöd etableras för att identifiera insatser på basis av befolkningens behov. Men en politisk lösning kräver ju mer än humanitära insatser. Därför så ger Sverige stöd också till exempel Kristna Freds för att stärka nätverk och för att främja konflikthantering utan våldsinslag och öka förståelsen för ungas rättigheter i Maghreb-regionen. För att den här frågan ska få en långsiktig lösning så krävs det att den politiska processen återupptas. Sverige kommer att fortsätta att hävda det västsahariska folkets rätt till självbestämmande. Vi kommer att fortsätta att stödja FN. Och jag vill tacka Lotta Jonsson Fornarve för att ta upp den här viktiga frågan för min interpellation. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation 64 av Lotta Jonsson Fornarve, Vänsterpartiet, om Marockos brott mot mänskliga rättigheter i Västsahara.